man har mycket hävdat till Sveriges speciella struktur på något sätt, lagstiftning, att vi inte kan göra lockdowns och så vidare. Så lät det i våras. Men nu har vi en alldeles splitter ny pandemilag. Den heter egentligen inte det, den heter något annat. Den heter lag om särskilda begränsningar för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19. Jag är tvungen att andas lite där. SFS 2021:4. Den här lagen är ju ett hoprafs, kan man säga. Och det är 5 sidor, jag har den i min hand här. Vi kan alla ladda ner. Okay. Ja, 5 sidor. Och vi kan prata om vad gör pandemilagen. Jo, pandemilagen gör ju det som smittskyddslagen inte kunde och det som ordningslagen inte kunde heller göra. Det vill säga reglera privata verksamheter i kollektivtrafiken och så vidare. De kunde inte, smittskyddslagen hade ingen möjlighet att stänga ner affärscentra och så vidare. Så då instiftar man den här lagen som jag anser som varken hackat eller malig, kan man väl säga i bästa fall. Det här har tagit 9 månader och det är alltså 5 sidor vi snackar om. Är det rimligt att det tar 9 månader och ta fram en 5-sidig lag när det liksom dör? Lagens innehåll och syfte är, jag kan läsa bara så här innan till. I denna lag finns bestämmelser om särskilda begränsningar för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19. Och den är tidsbegränsad till september 2021. Det kan ju vara intressant för lyssnarna och tittarna att bara veta. Exakt, det är 8 områden som den reglerar. Det första som den gör är att den reglerar allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Det är liksom det första. Alltså man kan begränsa dem. Polisen kan komma in och bryta upp de här allmänna sammankomsterna, offentliga tillställningar. De kan begränsa antalet deltagare och kan sätta ett minsta avståndet då och begränsa tiden för sammankomsten. Och de kan också vidta andra åtgärder då, 4:e punkten här i 7:e paragrafen. Andra åtgärder för att förhindra smittspridning. Det var den första viktiga bestämmelsen. Den andra är platser för fritids- eller kulturverksamhet. De kan också göra samma sak där. De kan begränsa dem och alltså distansen mellan deltagarna. Och sen 3:e punkten då, handelsplatser. De definierar som... de skriver inte vad handelsplats är. Det gör de inte. De definierar inte det. Och det är samma sak där som i första. Och 4:e är kollektivtrafik och inrikes flygtrafik. Där kan de också reglera. Eller helt stänga ner. Där kan de helt stänga ner. 5:e är platser för privata sammankomster. Regeringen får om andra smittskyddsåtgärder bedöms otillräckliga meddela föreskrift om förbud mot sån anläggning och upplåtelse som avses i första stycket. Och sen 6:e punkten, förbud mot att samlas i sällskap av viss storlek. Och det var 500 personer som du sa tidigare, va? Det kan de också begränsa till antalet personer bara så. Ja, just det, men det här är ju intressant. Så för du vet, att de begränsade antalet personer, det gjorde de ju redan i mars, va? Då var det en rekommendation. Okej, det kanske är en skillnad, men sen var det väl även så att även att det fanns den begränsningen så kunde man inte gå in just till liksom bröllop. Du fick gärna ha liksom, då är det en privat sammankomst och då gällde inte de där 50 där, för det här är ett bröllop. Ja, det där var ju sammelsur. Det var ju så rörigt där och de fick ju så mycket kritik för att det var en regel för vad var det, restauranger, en annan för dans och en tredje för fritidsverksamhet. Och ja, här har de ju liksom sagt att de får bestämma. Okej, så nu med den här nya så kan de gå in och säga att ni får gifta er, men det ska inte vara mer än 20 personer på festen. Ja, men absolut. Och sen 7:e då, förbud mot att vistas på särskilt angivna platser. Till exempel, de skriver park, badplats eller någon annan liknande särskilt angiven plats. Om det på platsen finns en påtaglig risk för trängsel. Så, och så 8:e och sista, geografisk inskränkning. Föreskrifter som meddelas med stöd av paragraf 7-12, som var de här då, får inskränkas till att gälla inom ett visst geografiskt område enbart. Liksom. Och sen länsstyrelsen kan utöva viss tillsyn över föreskrifterna, så att länsstyrelsen har fått en till uppgift. Och det är inte bara polisen som kan göra det här, utan länsstyrelsen har fått en rad uppgifter att lösa det här. Så länsstyrelsen kan begära polisens hjälp för att se till att det här efterlevs. Men, och sen nu kommer jag här, så polismyndigheten, paragraf 21, får ställa in eller upplösa en allmän sammankomst eller offentlig tillställning som hålls i strid mot en föreskrift som har meddelats i stöd av 7:e eller 16:e paragrafen. Det vill säga, polisen kan lösa upp det här. Men,
Man kan överklaga det här till förvaltningsrätten. Okej. Okay. Man kan överklaga ett förbud. Att lösa upp din salsafest kan du överklaga till förvaltningsdomstolen. Så det är förenat med böter. Jag ställer till salsafest. Polisen kommer. Alltså... Ja, det står inte böter här heller. Det står inte uttryckligt här att man ska kunna utdöma böter. Det står inte i lagen att det är ingen så här förbudslag. Va? Det här är bara att polisen kan bryta upp den här. Och det står ingenting. Okej, okay, jag kan organisera fest och så länge polisen inte dyker upp så är det okej. Okay. Och gör de det så bara säger blir det ingen påföljd. Inte vad som definieras i den här lagen. Nej, det gör inte. Det definieras inte i lagen. Det står definitivt ingenting uttryckt om sanktioner. Det står, ska jag säga, länsstyrelsen utövar tillsyn. Och polisen kanske är med hjälp av polislagen och kan utöva böter. Och sen är det bara så här, det som är konstigt, som mest förbryllande med den här lagen är ju att det här är ju en lag som begränsar grundlagsstadgade alltså mötesfriheten. Mm. Men det står ingenstans att riksdagen måste kunna säga ifrån, för riksdagen är ju liksom garanten för då demokratin. I tidigare, med första program mer, så pratade jag om den finska lagen som undantagslagen. Va? De har gjort en fantastiskt allround-lag som gäller för alla sorters situationer, inklusive pandemi. Den heter beredskapslag här. Och den är då 50 sidor lång. 135 paragrafer. De har gjort en riktig pandemilag som gäller för, som är mycket bättre välgjord, alltså mycket mer välgjord, och den är gjord för att skydda befolkningen samt trygga befolkningens försörjning och landets näringsliv, upprätthålla rättsordningen, de grundläggande fri- och rättigheterna och de mänskliga rättigheterna samt trygga rikets territoriella integritet och självständighet. Oops, det är beredskapslagen i Finland. Okej, okay, den får ta sig bruk i någon form av krissituation då? Det är fyra definitioner. Första är, som undantagsförhållanden enligt denna lag anses ett mot Finlands riktat väpnat angrepp eller annat så allvarligt angrepp att det kan jämställas med ett väpnat angrepp och förhållandena omedelbart efter angreppet. Det var första. Andra, ett mot Finland riktat avsevärt hot om väpnat angrepp. Och sen tredje, sådana synnerligen allvarliga händelser eller hot mot befolkningens försörjning. Okej, och fjärde, en synnerligen allvarlig stor olycka och förhållanden omedelbart efter den samt fem, en pandemi som till sina verkningar kan jämföras med en synnerligen allvarlig stor olycka. Stor olycka, det skulle vara liksom Tjernobyl eller något kärnkraftverk. Precis. Och det här är mycket mer, här står det också i den här, den finska lagen har ju också tagit med möjligheter till ekonomisk ersättning. Jag vet att i svenska debatten om pandemilagen så hade ju oppositionen pratat om att möjligheter till ersättning, för föreställ att du driver ett företag, ditt företag i ett affärscentrum, så stängs det i 5 månader. Då tjänar du inga pengar och du har inga möjligheter till, det står ingenting i det svenska här om möjligheten till skadestånd. Mm. Men det gör den finska. Finska har bättre. Den är välskriven och den garanterar medborgarnas rättigheter bättre. Alltså jag skulle definitivt... Det var det som jag tyckte svagheten med den svenska... Det här sa jag redan innan den här skrevs. Svagheten med den svenska pandemilagen är att den inte liknar den finska tillräckligt mycket. Den är mycket bättre välskriven. Mycket mer allround. Vi skulle behöva en finska modellen för alla sorters undantagstillstånd. Undantagstillstånd har vi inte i svensk grundlag, va? Undantagstillstånd är ett tillstånd då man sätter då demokratiska regler ur spel för att nå ett högre syfte. Och Sverige har inte undantagstillstånd, men det har ju öststaten, har de det i Polen. Ni har ju säkert hört talas om att det är undantagstillstånd i Polen på grund av inre oroligheter, undantagstillstånd i vissa delar av USA för att frigöra federala resurser. Så att svensk rätt tillåter inte undantagstillstånd, men det har de i Finland. Och den här lagen reglerar då, vad är då undantagstillståndet? Och det är ju det som är styrkan. Vi skulle behöva en undantagslag som Finland. Beredskapslag heter den. Finnarna vet ju vad kris och krig är på ett helt annat sätt än vad vi vet. Jag har varit och pratat med då folk inom restaurangbranschen som går på knäna. Och de är väldigt arga på Sveriges hantering av detta. För å ena sidan så har man då liksom lite nästan beskyllt befolkningen för smittspridningen där liksom, man fick gå på restaurang men man skulle helst inte göra det, va?
när den andra vågen tog igång så gick ju Tegnell och Karlsson ut och sa att ja, men folk följer ju inte restriktionerna. Så då blev det liksom lite skämmigt nästan och vistas i offentligheten. Så då får de inga kunder, men samtidigt får de ingen ersättning för de förväntas hålla öppet. Och de efterlyste ju ersättning, att få stänga och få ersättning. Liksom övervintra tills pandemin är över istället för att tvingas hålla öppet och utan kunder. Så nu har vi en pandemilag som ger regeringen rätt att stänga men inte skyldighet att betala ersättning. Ja, det är det som är så konstigt, va? Att de har ingen möjlighet för ersättning och det är det som är, det är brister, va? Och om då statsministern eller Tegnell eller båda två säger gå inte ut på restaurang, det är farligt. Om det inte är en uppmaning från en myndighet att agera på ett speciellt sätt, ja, vad då en uppmaning från en myndighet? Myndigheter kan hållas ansvariga för deras råd till allmänheten om det påverkar näringsidkare. Det kan definitivt hållas ansvar och där kan man skriva skadeståndsprocess mot myndigheter. Därför att det är ju rätt uppenbart vad de har sagt. Jajamensan. Ni är inte rättslösa, vare sig du som privatperson eller som företagare, om ni har drabbats. Absolut inte. Upp till kamp. Men den här nya lagen då på 5 sidor med lite luddiga formuleringar här och där. Ja. Den här svenska lagen, så de motsatte sig ju länge och sa då att det här går inte i Sverige. Men nu har vi haft en våg där det dog 6 000 och så har vi haft en våg till där det dog 6 000. Och nu kommer lagen 9 månader senare. Är det rimligt att det tar 9 månader att skriva ihop de här sidorna? Sverige är sämst. Vi är extremt långsamma på att fatta lagar. Alltså, Sverige är ju alltid sist på bollen i Europa. Vi har fått springa runt på gator och torg, men i Frankrike och Tyskland har folk liksom mot vite varit tvungna att sitta hemma. Va? Så att, det har ju sett som ett väldigt fritt land då. Vi har bara inte haft antagligen så bristande kompetens för att styra upp det hela, bristande lagstiftningsförmåga och bristande lagar. Liksom. Hade man haft en bra lag från början, alltså man hade kunnat tillämpa... De här 5 sidorna, hur lång tid tar det i svensk... Liksom... Det som är speciellt med svenska lagstiftningsförfarandet är just remissinstitutet. Vi har ett remissinstitut bland myndigheter, alla myndigheter ska tillfrågas. Och bland myndigheter så är det tingsrätter, högskolor och olika, alltså alla möjliga myndigheter. Det är all sköns myndighet på rätt att yttra sig. Och sen är det då att vi har det här då förarbetena. Det är det. Ett förarbete är, ska man hårdkoka ner det här, där presenterar man alla resonemang om hur man ska tolka den här lagen mot bakgrund. Så här. Och då kan man ta de här resonemangen sen och så kan domarna liksom se vad hade man för avsikt, vad var grundavsikten liksom när man skrev den här lagen och sen så att man kan döma som det var tänkt då. Det är liksom rätt så utförligt är det. Förarbeten är jätteintressanta. Ni kan läsa förarbeten. Det finns ju 300-400 år gamla förarbeten till svenska lagar, handelsbalken från 1700-talet. Och det finns förarbeten som gäller än idag som är skrivna alltså då lite efter Gustav Vasa. Alltså när Gustav den tredje tid finns det förarbeten som är gällande rätt just nu. Alltså wow. Handelsbalken. Jajamensan. Handelsbalken för 1734. Det är du. All right. Oh yes. Vi är extrema på det sättet i det här landet. Men nog om det. Vi kanske ska, för lyssnarnas del, ska vi kanske lämna liksom det. Utan bara säga att ja, alltså svensk lagstiftningstradition i vad gäller det här beredskap och undantagstillstånd är ju inte bra. Vi har ju inte haft någon undantagstillstånd. Men samtidigt kan man säga så här. Man kan vända på det. Vi hade haft krig som Finland hade haft. Det hade nog varit värre att haft ett krig och därefter fått en bra liksom, möjlighet till beredskapslag och undantagstillstånd. Det finns plus och minus med allt. För vi har inte haft någon stor krig på länge. Och det ska vi vara glada för, kanske. Tusen tack, Fredrik. Tack för alla frågorna och ett stort nöje att få besvara dem. Tack för förtroendet och tack Marcus, tack Fredrik.